I krig rullar in en stridsvagn så vet man att land X attackerar land Y. Men nu i gråzon, då kan man attackera energisystemet i Sverige. Och så vet man egentligen inte vem som har gjort det. Men man märker ju ändå när man det märker händer, att det eller? Händer. Ja, absolut. Men vem slår du tillbaka sig på? Det är känsligt. Mm. Jag heter Ebba Kleberg från Sydow och gör den här serien tillsammans med Saab. I 6 avsnitt så kommer jag träffa människor som arbetar för att se till att Sverige fortsätter vara ett tryggt och fritt land att leva i. Jag har ju både mitt liv och mitt jobb kopplade till olika konton och sociala medier. En av mina stora rädslor är att de ska bli kapade. Hur kan vi då skydda oss och hur utbrett är det här hotet i samhället idag? Jag ska träffa Sara Backman som forskar om cybersäkerhet. I min vardag så tänker jag ju framförallt på det fantastiska med att leva i ett innovationsland, ett techdrivet samhälle, nästan fullständigt uppkopplat, jag har ingen plånbok längre, allt funkar väldigt smidigt. Borde jag tänka på baksidan också? Genom den digitaliseringsgraden som vi har så har vi gjort oss själva väldigt beroende. Vad innebär det? Vi har svårt att leva utan det och vi har inte så många alternativ. Och där har vi ju verkligen ett exempel i det kontantlösa samhället. Men även att vår kritiska infrastruktur börjar bli allt mer digitaliserad. Bara ett sådant exempel är ju sjukhus som blir allt mer beroende av digitala system i allt från att genomföra operationer till journalsystem och så vidare. Hur kan det påverka vårt samhälle? Det kan gå väldigt snabbt om vi inte har tillgång till el, om vi inte har tillgång till telekom, om transportnäten stoppas. Så det tar inte så lång tid innan vi har en väldigt storskalig kris. Vad finns det för olika slags cyberattacker? Allt ifrån ganska tekniskt sofistikerade och kanske de allra mest tekniskt sofistikerade utförs av statligt sponsrade grupper. Men när vi talar om typer av attacker så är ju fortfarande phishing det absolut vanligaste. Och det är när man får ett sms typ? Eller ja, ett mail. Exakt. Med en länk som då den här aktören vill att du ska klicka på. Som vill åt din månadslön typ? Ja, exakt. Håller på med bedrägerier eller sådär. Cyberkriminaliteten är ju det som gemene man kanske bör oroa sig mest för. Och det är relativt lätt att skydda sig också med ganska enkla medel. Inte samma lösenord på allt. Nej, men precis. Ha olika lösenord, ha långa lösenord. Komplexa lösenord är bra, men längden är viktigast. Om du får sia om framtiden? Jag brukar tänka lite ibland att det var som när bilen blev vanlig i början på 1900-talet. I början så var det bara ett fåtal personer som var ute och körde, så det gjorde ingenting att det inte fanns några regler, att man inte hade något säkerhetstänk överhuvudtaget. Men sen började bilarna gå snabbare. Det var fler personer som var ute på vägarna och helt plötsligt så började det hända olyckor. Och jag tror att vi är lite i samma fas gällande vårt användande av internet. Att nu är alla ute på vägarna. Det går väldigt snabbt. Och vi har insett betydelsen av dels inbyggd säkerhet, säkerhetstänk och utbildning och lagar och regler. Okej, så när ett extra långt lösenord inte räcker till längre, hur funkar säkerhetsarbetet då? Och hur ser arbetet ut i den absoluta spetsen när cybersäkerhet och ett lands försvar faktiskt börjar hänga ihop? Och vad kommer vi behöva göra för att skydda oss i framtiden? Det ska jag prata om med Daniel Fält från Saab. Vi befinner oss på historisk mark här i Linköping för svensk försvar och för Saab. Ja. Daniel, ta oss in i framtiden. Ja, jag tror att det kommer att finnas delar av såna här grejer i framtiden också. Men det kommer bli mer... Kanske inte de här allra. Ja, kanske inte de här. Nej, får vi väl hoppas. Ja, men jag tror att det blir mer uppkopplade. Saker och ting kopplar upp sig. Det blir mer cybersäkerhet, mer digitaliserade prylar som kommer vara den stora grejen. Krig kanske kommer börja på ett annat sätt och lite så. Var är vi någonstans i den utvecklingen nu, skulle du säga? Vi är i en gråzonscenario just nu. Ja.
gråzon betyder att det egentligen inte finns, man vet egentligen inte riktigt vilken lagstiftning som gäller. Mm. I krig rullar in en stridsvagn så vet man att land X attackerar land Y. Mm, då slår man på krigslagar. Ja, helt och... annat. Men nu i gråzon, då kan man attackera energisystemet i Sverige. Och så vet man egentligen inte vem som har gjort det. Eller man kan inte bevisa vilket land som har gjort det. Då gäller det inte krigslagar egentligen. Men man märker ju ändå när man det händer, att det eller? Händer. Ja, absolut. Men vem slår du tillbaka sig på? Det vet man inte egentligen. Och skulle vi våga slå tillbaka på ett land som vi tror har gjort något? Det är känsligt. Mm. Hur ofta utsätts ni då för såna här attacker? Hela tiden, dygnet runt, alltid. Dygnet runt? Absolut. Mm. Smash and grab var ju populärt förut. Det var hackers som stormade in i, liksom, försökte stjäla allt de hade och sprang därifrån. Och stjäl någon datat så kommer det vara uppenbart vem som stal det. Mm. Men så, nu är det ju inte det. Nu är det andra länder som gör det här. De kan hålla på flera år. Liksom titta, hur sitter nätet ihop? Hur hänger allting ihop? Vart finns alla de här mekanismerna som jag ska vara försiktig för? Börja öppna små, små hål här och där i systemet. Och sen, kanske efter ett år, då börjar man plocka ut lite data där, lite där, lite där. Men om det nu är så svårt att se, hur kan ni upptäcka det? Det är jättesvårt. Vi upptäcker kanske inte allt. Mycket går. Men det som är absolut jättekänsligt måste man ha super koll på. Så att det som är riktigt känsligt, det kan man inte koppla upp på nätet. Och sen skyddsmekanismer då. Liksom. Det ena är att skydda med brandväggar och sånt. Där man sätter, jag brukar, det känner man ju igen. Ja, jag brukar jämföra det med stridsvagnar som har pansarplåt, tjock plåt. Då skyddar man sig ganska bra. Och sen så kommer det nya saker som AI-teknologi för att man stoppar in sensorer i nätet som ska liksom titta på beteendemönster till exempel. Och vad utvecklar ni då för typ av tjänster eller produkter som vi kan jobba ju närmare, med detta? Vi ligger ganska nära försvar och flygplan och den typen av alltså försvarssystem. Sen kan man inte gå för djupt in i vad vi gör, för det är ju naturligtvis känsligt. Mm. Men det här är ju den bilden som finns i den civila världen och den finns i allra högsta grad i den militära. Vad har vi då för nytta av att ha den här inhemska produktionen och ha Saab här hemma? Vi uppfostrar ju många ingenjörer tillsammans med universiteten. Vi kommer att skapa andra innovationer i Sverige på grund av att vi har det här. Hur känner du som ansvarig för de här frågorna då när ni så förlorar någon kärna? Det är ju fantastiskt viktigt att vi har rörlighet inom Saab och utanför Saab för att bygga kompetens. Det ser man ju inte minst nu i det här digitaliserade samhället där mycket av ny teknik faktiskt kan komma från helt andra branscher. Mm. Så ni samarbetar med universiteten, ni är med och driver, kan man säga, hela innovationssamhället framåt. Ja. Och givetvis också det faktum att vi i Sverige då inte behöver köpa in. Ja, precis. Vi behöver ju inte gå in i allianser. Utan vi kan vara fria från den. I och med att vi gör på det här sättet. Vi bygger ingenjörskompetens i landet, vi bygger prylar i landet. Mm. Du som ingenjör då, är det några produkter som är extra spännande eller som ni är extra stolta över? Vi har ju några så här kärnprodukter, men om man ska plocka en så är det ju GlobalEye-flygplanet. Liksom. Men ett flygplan i luften kan ha koll på hela nationsgränsen och se så långt man behöver se. Vad finns det för begränsningar då? Hur långt ser vi? Horisontlinjen är ju en sån här begränsning som gör att vi måste komma upp i luften. Vi måste komma upp alltså ganska högt. Att jorden är rund? Jajamän. Men genom att skicka upp den några tusen meter, då ser vi mycket längre. Men om vi hade en GlobalEye här ovanför Linköping nu och drar upp den, då ser vi en liten flyttfågel i Kiruna. Ja, vi är ju väldigt stolta över att vi kan detektera små fåglar och den typen av ganska små prylar. Det är små radarelement som man kan liksom elektroniskt styra att all strålning hamnar precis på dig, precis här och nu. Mm. Vilket gör att jag kan belysa den ganska länge för att se om du är en fågel eller en drönare. För det måste ju vara avgörande att just kunna se den här skillnaden. Kan den också då lära sig skillnaden? Ja. Hur smart är den? Ja, precis. Det finns algoritmer i den som liksom håller koll på om det är småfågel eller inte. Och den uppdaterar vi naturligtvis hela tiden också. Mm. En klassisk radar, den snurrar ju så här. Mm. Och så kommer du tillbaka en gång som per i filmer, så här, duk, ja. Duk. Ja. Den radarn är inte på en GlobalEye. Nej. De tekniska innovationerna och lösningarna som Saab skapar är häpnadsväckande. Det är nästan svårt att föreställa sig vilket enormt säkerhetsarbete de gör för att hålla den här informationen borta från fel händer. Men att det är ett arbete som också hjälper allmänheten, det känns bra. Ikväll ska Mila Daniel och be honom vakta mitt Instagram-konto.